Varmt välkomna till oss i Karlstad domkyrka på annandag pingst. Alldeles strax ska vi fira dansmässan Den stora berättelsen, uppbjudna till dansernas dans. En mässa producerad i och av Karlstad stift och som idag bjuder in alla församlingar i stiftet. Först bara några ord om Karlstad stifts utvecklingsarbete, dansa tro, gudstjänster utan träsmak. Dansmässan vi firar innebär att vi verkligen är uppbjudna att vara med och röra oss till den specialskrivna musiken framförd av musiker med koppling till Värmland Opera. Ja, att dansa med här idag är lika enkelt som att vara med i den gemensamma psalmsången och bönen i en traditionell gudstjänst. Många av danserna vi kommer att röra oss i är sprungna ur glädjen över att vi tillsammans kan bygga ett bättre liv. Fast det är krångligt att vara människa och trots att vi ställer till det väldigt mycket, både för oss själva och för varandra, så är det hoppfullhet vi vill förmedla. Och även om vi inte tror att Luther, som startade den protestantiska reformationen, själv dansade just i kyrkan, framhöll han att det rätta mänskliga svaret på evangeliet var: nu fröjdar sig var kristen man och hoppar högt av glädje. Han sa också att det finns inte något som gör djävulen så sur som nu när vi dansar och är glada. Kollekten som vi tar upp sen är en församlingskollekt och tillfaller ungdomsbussen i Karlstad. Ungdomsbussen står på Stora torget i Karlstad här varje fredagkväll mellan klockan 10 på kvällen och 2 på natten. Och här finns det fika, varmt att dricka, kakor till alla och självklart möjligheter till en pratstund. Swish-numret syns på skärmen och finns utlagt här i kyrkan. Det kommer också finnas en korg där man kan lägga pengar när man går ut. Något mer till er som är på plats här. Inför nattvarden så vill vi berätta att vinet är alkoholfritt och oblaterna glutenfria. Och eftersom gudstjänsten sänds via Glimt TV kan de som inte vill vara med i tv-sändningen dansa med mig här framför altaret, medan alla ni andra inbjuds till danscirkeln framför musikerna. Och om ni har svårt att röra er och inte kan vara med, kom ihåg att man kan dansa sittande. Men sitt gärna så nära oss som möjligt då, så vi känner riktigt att ni är med oss. Vår präst Hans kommer att berätta när det är dags att vi rör på oss. För nu börjar vi alldeles strax. Och ni där hemma, känn er fria att röra er på ert eget sätt framför skärmarna tillsammans med oss. I början var det alldeles tyst. Och i tystnaden fanns ordet. Ordet började vibrera. Da var. Och logos vibrerade det i tystnaden. Gud sa orden och det blev som Gud sa. Mörker och ljus, tid och rum, liv och varelser. Och Gud sa människa. Så blev vi till tillsammans med allt annat som finns. Och det blev afton och det blev kväll och det blev morgon den 6 juni 2022 här i domkyrkan i Karlstad och överallt. Och nu får vi lyssna på kyrkklockorna som påminner oss om ordet da var, logos. Thank you.
och Gud blev rörd. Rörelsen fördes vidare i allt som ännu inte fanns, och då började allt som finns finnas. Det är bra, tycker Gud, så Gud säger, får vi lov? Sedan dess dansar allt och alla genom tid och rum, så den stora berättelsen kan leva vidare. Och då dansar vi vår första dans som är en gånglåt. Och vi rör oss till rytmen och takten och dansen och håller varandra i händerna. Kan jag hänga på här? Ja? Det måste bli någonting till. Kan vi ta, inte hela, kan vi ta en bit till? Vi har inte kommit till skotten helt och hållet. Alltså, lite grann i början. Så kan vi, jag viftar när vi slutar. Är det okej? Okay? Ja? Ja?
Så har vi varit med och skapat världen och nästan blivit som nebulosar här. En här och en nebulosa där borta. Tack. Jag tänker, får vi rum? Vi är rätt så många här. Vi ser vad som händer om vi gör en cirkel nu. Hur stor den blir och så. Den blir stor, men vi kan börja. Vi börjar ändå, om vi ställer oss lite så här så vi får lite koll på hur stor den är. Så där ungefär. Jag börjar med att visa rörelserna. Först ska jag säga några ord här. I skaparens, befriarens och livgiverskans namn. Gud, i dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vi nästan försvinner som sandkorn i ditt universum, ditt stora universum med dansande galaxer. Och ändå ser du oss nästan som gudaväsen, som dina avbilder. När vi vänder oss till dig är det som om djup ropar till djup. I förundran påminns vi om att vi bär evigheten i våra hjärtan redan här och nu. Och att vi är skapade av samma stoff som stjärnorna. Och det är den dansen, förundransdansen, som vi nu ska dansa. Och jag tänker möjligen att vi får göra två cirklar här, men vi visar rörelserna i cirkeln så att säga. Och ni som står där får titta på Cecilia. Och då börjar dansen med att vi håller i varandra. Och så går vi in på fyra steg med höger först. Höger, vänster ihop. Och när vi då har kommit fram, då har vi något som kallas för L-fattning. Vi liksom, det blir en vinkel i underarmen, mellan underarmen och överarmen. Och så, då har vi där, och då är vi som en stjärna allihopa tillsammans. En månguddig stjärna i cirkeln. Och sen sträcker vi oss upp på fyra, en, två, tre, fyra, och så anar vi en avbild av stjärnhimlen där uppe i kyrkan, till och med i taket där borta. Och så tindrar vi som stjärnor eftersom vi ändå är av samma stoff. Och då tar vi in den här fantastiska förnimmelsen av att vi är stjärnstoft också. Och så tar vi in det hela kroppen på fyra. En, två, tre, fyra. Och sen går vi runt oss själva. Jag kan kliva fram så ser ni. Vi går runt oss själva. Dan, dan, tre, fyr. Och så sen åt andra hållet. En, två, tre, fyr. Och sen ska jag bara visa en sak till. Sen gör vi två cirklar här. Så tar vi fyra steg framåt. En, två, tre, fyr. Och sen går vi baklänges åt samma håll. En, två, tre, fyr. Och det är det som är dansen. Och då tänker jag att om vi gör två cirklar så kan några komma fram här nu. Så dansar vi. För då får ni bättre plats där, va? Ni har bättre plats, eller ja? Bra. Är ni klara där borta? Mm. Då lyssnar vi till musik. Thank you.
Och ändå, trots den här fantastiska närvaron som vi människor lever i, den stora närvaron, så är det lite krångligt med vår egen närvaro i denna. Och här kommer vår Kyrie i gudstjänsten. Och ändå är det som att livet passerar vid sidan av, mens jag sysslar med än det ena än det andra. Kyrie eleison. Mina begränsande synfält gör att jag hamnar på avvägar. Kriste eleison. Jag kröker in mig i mig själv, missar leendet från dig hos en mötande människa. Missar vindilen från dig som smeker min kind. Missar delaktigheten i din berättelse. Missar förundran som är trons, hoppets och kärlekens mor. Kyrie eleison. Då ska vi dansa vår överlåtelsebossa. Jag tänker det kanske bättre vi står i en cirkel här, i den här så ser alla. Och då ställer jag mig lite. Ja, du har gjort. Nej, jag har inte gjort. Ja, var ska jag ställa dem så att ni. Jo, det börjar. Ni har gjort den. Ja, det har ni gjort. Man börjar med att ta upp vänster hand mot hjärtat och sen höger ovanpå. Och så ner med höger och ner med vänster. Och det gör vi två gånger. En gång till. Då. Och sen ner, ner. Och när vi har gjort det två gånger så gungar vi höger, vänster, höger, stamp. Och sen går vi in med dubbelsteg, höger först. Höger, vänster, höger, gung, vänster, gung, höger. Vänster, höger, vänster, gung, höger, gung, vänster. Och sen när vi går tillbaka så är det vanliga steg. Höger, vänster, höger, vänster, bak. Vi kan ta det igen. Vi tar höger, vänster, höger, stamp med vänster. Höger, vänster, höger, gung, vänster, gung, höger. Vänster, höger, vänster, gung, höger, gung, vänster. Och tillbaks, höger, vänster, höger, vänster. Och här inträder någonting som vi gör. Som, att överlåta sig är att släppa saker så att andra saker kan komma in eller uppenbaras på något sätt. Och då blir andra delen i dansen är att vi kliver, vi tar åt höger så tar vi ett kliv med höger och vänster in till. Sen vänder vi oss ut höger, vänster in till och bakåt med höger och vänster in till. Okej? Okay? Och så en gång till så vänder vi oss till höger och vänster in till och höger bak och vänster in till. Och när vi gör detta så kan vi göra den här fantastiska rörelsen. Vi kan röra, det är underbart, med, vi kan röra våra kroppar mer eller mindre allihopa. Men vi gör så här. Det är en akt av kanske kasta bort det som är, vi vill inte ha kvar eller något sånt där. Det som är vägen till exempel. Sådär. Ni väljer vad ni vill kasta bort eller vad ni vill få uppenbarat och sådär självklart. Och sen den sista, det finns två tillfällen i dansen som vi tycker är centrala och det är det här stampet. Nej, nu har jag bestämt mig för att vara den människa som jag är i min starka bräcklighet. Och så sen det sista vi gör i dansen det är att vi tar ett steg framåt och med handflatorna så. Stolta just för dem vi är här och nu. Hur vi än är. Så ungefär. Ska vi testar den. Och ni vet, ni befinner er i en katedral, i ett heligt rum. Så här så är vi närvarande, det är det viktigaste. Och om det blir på olika sätt så är det så det blir. Vad sa du? Två ringar. Ja, men det är naturligt. Tack för att du påminner. Två ringar, det är enklast. Så, och då fixar ni så att cirkeln är rätt så jämn och sådär. Musik.
Då har vi kommit till glädjeglorian som ska dansa och glädja oss här tillsammans. Och här finns de här orden. Gud, din berättelse lockar oss att välja livet, ibland i glädje, ibland i gråt. Det är i dig som vi lever och rör oss och är till. Trots våra snedsteg hamnar vi aldrig utanför dig, Gud. Vi är ju som den övriga skapelsen, den plats där du fördjupar dig själv och kommer oss nära. Det är i dig som vi lever och rör oss och är till. Gud, tack för den tillit du skapar när vi lever i ditt innanförskap, vad som än händer. Det är i dig som vi lever och rör oss och är till. Då ska vi dansa vårt sanktussving. Då... Vad sa du? Ursäkta, glädjeglorian, men nu hoppar jag över. Tack, tack, tack. Jag blir alltid glad när jag får hjälp utav... Det är glädjeglorian vi ska... Ja. Då är det, man tar man höger, man lutar sig lite här. Höger, vänster, höger. Vänster, höger, vänster. Det här startar väldigt abrupt, men hinner vi inte med det så gör vi det andra gången det kommer. Och sen så tar vi varandra händerna. Jag tror ni ser det bak, ja, det gör ni va? Vi tar dubbelsteg, dubbelsteg, dubbelsteg. Gung, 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 gung. Dubbelsteg, dubbelsteg. Gung, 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 gung. Och sen går vi in på fyra. En, två, tre, fyr, knix. Och bak, två, tre, fyr, knix. Och vi får se om vi gör någonting extra så kan vi göra det här med klappen som avslut sen. Men nu håller vi med varandra händer. Vi tar en gång till. Dubbelsteg, dubbelsteg. Gung, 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 gung. Dubbelsteg, dubbelsteg. Gung, gung, gung. Gung. In, två, tre, fyr, knix. Ut, två, tre, fyr, knix. Och så sen kommer det här då. Dyn, dyn, dyn. Vänster, höger, vänster. Vi testar. Japp. Yes. Klapp, klapp. Klapp, klapp. Gunda.
Vi kan ställa oss i cirkeln och stilla oss där och känna hur allt finns i oss fastän vi står alldeles stilla och fastän det är tyst en liten stund. Vi kan hålla varandra i händerna också. Kände ni Gloria till den förhöjda pulsen eller svettdropparna? Det fanns en danslärare som sa att svetten är kroppens böner. Nu kommer vi till Sanktusyng. Jag var sugen på att dansa med Jesus väldigt konkret, så det var därför jag hoppade över, tror jag. Jag vet inte. Så här är orden till Sanktusyngen. Jesus säger, jag är vägen, sanningen och livet. Och på den vägen är det. I förundran går vi den vägen och djupnar i sanning och lever det liv som är oss givet. Tills vi inser att vi också är vägar, sanningar och liv. På väg mot samma mål, i samma stora berättelse, i samma stora liv. Och det här är en variant på en, jag tror inte vi höll varandra i det händerna här. Cecilia får protestera, vi håller inte varandra i händerna, va? Nej. En variant av livsvägen dansen. Vi tar ett enkelt steg höger, vänster och sen ett dubbelsteg. Dubbelsteg. Och sen vänder vi magarna in och höger in till vänster. Och vänster ut igen så där mot cirkeln. Och vänster in till och sen börjar vi med höger igen. Alltså. Höger, vänster, höger, vänster, höger. Vänd in och höger in till. Höger åt sidan och vänster in till. Och höger, vänster, höger, vänster, höger. Vänd in, do. Vänd ut. Så. Tror jag vi tar musik. Och det här, ja men då blir det så här. Tipset är, som jag inte alltid praktiserar själv. Man räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Åh. Något sånt där. Eller man behöver inte räkna högt, men jag tror att det är 8. Är det inte något sånt? Eller? Ja. Ja. In. Thank you.
Det börjar och det pågår och det slutar. Och så pågår det på ett nytt sätt också. Vägen går genom oss och vi går vägen. Då har vi kommit till helig, helig. Helig, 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 hela kosmos lovar dig. Allt du skapar sjunger samma lovsång på sitt eget sätt. Allt du skapar rör sig i samma heliga långdans på sitt eget sätt. Vi är ord i ordet med stort O och små rörelser i den stora berättelsen. Så färdas vi från början till slut, från alfa till omega i din stora berättelse. Lovad vare du skapare, lovad vare du befriare, lovad vare du livgiverska, du som broderar tid och rum med evighet. Och evigheten med tid och rum. Helig, helig, helig. Jag undrar, ser ni där ut? Det kanske, ska vi bara göra en hel cirkel så ni ser lättare. Det är två vindrackesteg. Höger åt sidan, vänster framför, höger åt sidan, vänster bakom. Höger åt sidan, vänster framför, höger åt sidan, vänster bakom. Och här går man runt sig själv. En, två, tre, fyra. Så kommer där. Och så sen går man vänster tillbaks och höger framför så. Det är det som är dansen. Så alltså höger åt sidan, vänster framför, höger åt sidan, vänster bakom, höger åt sidan, vänster framför. Har jag gjort två gånger nu, ja. Och så sen går man runt sig själv. Och så, handen så, och sen går man tillbaks med vänster och korsar höger framför så man vänder sig åt andra hållet. Tror ni att det funkar? Vi kan göra två cirklar då. Kanske om blir ni hjälpta utav det, vi har haft en workshop som ni vet, så att det är många som har vi har övat den här dansen, så om vi kan stå här inne kanske ni ser bättre, ni som inte har gjort den också. Det kanske inte är några som inte har gjort den. Jo, det är det. Och vi här håller vi inte i varandra heller, utan vi svänger med armarna som ni känner. Då kan vi ta hela skapelsens stilla lovsång.
Vi ska få be vår nattvardsbön. Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Och vi ber tillsammans den bön som Jesus själv har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, till alla får vi del av ett och samma bröd. Guds frid vare med er alla. O Guds lamm, du möter oss i bröd och vin, helar oss och ger oss av din frid. O Guds lamm, du möter oss i bröd och vin, helar oss och ger oss av din frid. O Guds lamm, du möter oss i bröd och vin, helar oss och ger oss av din frid. I ljusets källa som strömmar ur dig, Kristus, väx vår livs- och ljuslust till liv. Må vi dricka, må vi äta, må vi dela, må vi dansa. Och då ska vi dansa vår stilla tillitsdans som förberedelse för nattvarden. Och då kommer det bli så här att när vi har gjort den kommer vi förhoppningsvis att stå så med våra händer. Och då kommer de som delar ut gåvorna och till oss. Så att vi kan stå still och så vidtar en så småningom en tack. Samba, är det det? Samba tack. Ja, det är det. Ja, samba tack, ja. Så för att Gud möter oss också på detta sättet genom bröd och vin. Och dansen, jag tror ni kan följa där, det bygger på två. Man tar två steg höger, vänster, in. Och sen gungar man, har händerna så här. Höger, vänster. Och sen går man ut på två samtidigt som man möter. När vi kommer ut så blir det så här. En, två, så där. Då har vi så. Och så gungar vi höger, vänster. Och så tar vi vänster framför höger så att det blir lite rörelse. Och så gungar vi igen. Och så går vi in, två. Gung, gung. Ut, två. Gung, gung. Vänster framför höger, gung, gung. Höger, vänster, gung, gung. Och ut. Då.
Musik. Ja, det kanske ska vi. Ja, det här är så stilla. Vi kanske kan gå in i en cirkel. Ja. Ja, men det kan vara bra. Så det blir inte så trångt i. Okej. Okay. Stilla tillitsdansen. Nu kommer. Ska börja med mig. Här. Vi väntar lite. Okej. Okay. Kristi kropp för dig utgiven.
Kristi kropp för dig utgiven. Kristi kropp för dig utgiven. Vi kan ställa oss en cirkel igen och hålla händer en liten stund. Och känna att rörelsen finns i stillheten. Och förnimmelsen av det. Vi, i vår workshop så har vi haft besök från Finland. Och, jag bodde i Finland, i svenska Finland ett år, och det var så underbart att höra en gammal svenska som har kvar sin sensualism på ett helt annat sätt än nysvenskan har, eller vad man ska säga. Och igår så blev vi påminna om det här fantastiska ordet för att förnimma. Att leva i förnimmelsen. Här kommer vår tackbön i verbal form. Nu rör vi oss i tillit vidare i vår mänsklighet, in i vår mänsklighet, där vi möter Jesus Kristus. Nu rör vi oss djupare in i den stora berättelsen med den ena foten framför den andra och med Jesus Kristus med i steget.
Nu dansar vi inspirerade vidare i dansernas dans, i tillit, hopp och kärlek. Och med en vana som vi har i dansgemenskapen i domkyrkan så håller vi varandra i händerna och sätter ena foten framför den andra och ber välsignelsen tillsammans. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I skaparens, befriarens och livgiverskans namn. Amen. Maria, det slank en herre in där. Då ska vi dansa ut här faktiskt. Och då kommer slutordet eller sändningsordet här. Och när vi dansar ut så dansar vi i samma melodi som när vi kommer in hit så att säga. Och vi kommer att bli ledda av musiker. Så vi följer efter musiken som har lett oss. Vad sa du? Ja, men vi fixar det. Mm. Och vi som har sjalar kan fixa till dem så de kan användas. Ett ögonblick bara här. Vi är på väg med dansande hjärtan. Väl medvetna om att det är med våra kroppar vi måste hjälpa varandra. Och att varandra också innefattar den övriga skapelsen. Må vi så fördjupa och fördjupas av den stora berättelsen. Må vi aldrig glömma att vi är ord och liv i den. Må vi aldrig glömma att vi är och kan vara världens ljus och jordens salt. Må vi aldrig glömma att vi är vägar på Jesusvägen. Må vi aldrig glömma att Gud, ibland i glädje, ibland i sorg, viskar i våra hjärtan genom hela vår kroppslighet. Välj livet, får vi lov. Och så finns det ju människor som inte har fått sjalar än. Det finns här. Är det okej att ni får... Ni får några sådana här. Hur många är ni här tror ni? Det är lite sådana här olika färger. Och alla färger behövs, vet ni. Ni kan hämta här. Det är några sådana här också som inte har sjalar. Om ni tar några stycken här. Det finns lite färgglatt och lite så... Har alla fått här inne? Ja. Eller vill du ha? Ja, den är fin. Var det någon mer? Ja. Eller är det okej med den? Kolla. Ja. Det blir lite mörkare på slutet här, men har alla? Så, och då är det så här att vi kan öva oss här, för musiken har spelat, då kan vi öva. Vad gör man med en sjal egentligen? Och då kan vi göra det i takt på något sätt. Och så sen, den en runda ni görs på en minut ungefär. Och så sen kommer ni som ska gå före oss och gå före oss. Hoppas alla som, du behöver inte bära med alla trummor om du kommer, men du kanske har någon skrammelgrej eller något sånt där. Ja, jättebra, då kan vi lyssna till den. Och röra oss lite grann också.